Låt oss be. Himmelske far, du som genom apostlarna lät evangeliet gå ut i hela världen. Ge oss mod att bryta upp och följa Jesus Kristus i tro på din barmhärtighet genom din son, vår Herre. Amen. Så ska vi lyssna till dagens texter. Vi börjar hos profeten Jeremia, första kapitlet och den fjärde versen. Och där lyder de heliga orden så. Herrens ord kom till mig. Han sa, innan jag formade dig i moderlivet utvalde jag dig. Och innan du kom fram ur moderskötet helgade jag dig. Jag satte dig till en profet för folken. Men jag svarade, o herre, herre, jag förstår inte att tala, ty jag är för ung. Då sa Herren till mig, säg inte jag är för ung, utan gå vart jag än sänder dig och tala vad jag än befaller dig. Frukta inte för dem, ty jag är med dig för att rädda dig, säger Herren. Och Herren räckte ut sin hand och rörde vid min mun och sa till mig, se, jag lägger mina ord i din mun. Jag sätter dig idag över folk och riken för att du ska rycka upp och bryta ner, förgöra och fördärva, bygga upp och plantera. Och vi läser också episteln från första Petrusbrevet, det andra kapitlet och den fjärde versen. Kom till honom den levande stenen som visserligen är förkastad av människor men är utvald och dyrbar inför Gud. Och låt er själva som levande stenar byggas upp till ett andligt hus och ett heligt prästerskap som ska frambära andliga offer som Gud tack vare Jesus Kristus tar emot med glädje. Det står nämligen i skriften. Se, jag lägger i Sion en utvald dyrbar hörnsten och den som tror på den ska aldrig komma på skam. För er som tror är den alltså dyrbar, men för dem som inte tror har den sten som byggnadsarbetarna kastade bort blivit en hörnsten, en stötesten och en klippa till fall. Det stöter emot den därför att det inte lyder ordet, så var det också bestämt om den. Men ni är ett utvald släkte, ett konungsligt prästerskap, ett heligt folk, ett Guds eget folk, för att ni ska förkunna hans härliga gärningar, han som har kallat er från mörkret till sitt underbara ljus. Ni som inte förut var ett folk är nu Guds folk. Ni som inte hade fått barmhärtighet har nu fått barmhärtighet. Upplyft era hjärtan till Gud, hör dagens heliga evangelium. Så skriver evangelisten Matteus i det 16:e kapitlet och från den 13:e versen. Då Jesus kom till trakten av Caesarea Filippi frågade han sina lärjungar. Vem säger folket att människosonen är? De svarade. Somliga säger Johannes döparen, andra Elia och andra Jeremia eller någon av profeterna. Han sa till dem. Och ni? Vem säger ni att jag är? Simon Petrus svarade. Du är Messias, den levande Gudens son. Jesus sa till honom. Salig är du Simon, Jonas son. Ty kött och blod har inte uppenbarat detta för dig, utan min far som är i himlen. Jag säger dig, du är Petrus och på denna klippa ska jag bygga min församling och helvetets portar ska inte få makt över den. Jag ska ge dig himmelrikets nycklar. Allt vad du binder på jorden ska vara bundet till himlen och allt vad du löser på jorden ska vara löst till himlen. Sedan förbjöd han lärjungarna att tala om för någon att han var Messias. Ja, helige far, det var ditt ord till oss. Helga oss i sanningen. Ditt ord är evig sanning. Amen. När Jesus kallade lärjungarna, vem trodde de då att han var? Ja, det vet vi inte. Men helt klart var Jesus en märklig man. Han var en man med auktoritet. De kunde känna makten i hans person. Så starkt kände de den att de utan vidare följde med honom. De lämnade allt och följde honom. Kanske de fattat som Filippus säger till Natanael. Honom som Moses har skrivit om i lagen och som profeterna har skrivit om. Honom har vi funnit, Jesus, Josefs son från Nazaret. Men inte skulle de kunna tänka sig att säga att det var Gud själv de följde. De hade så stor respekt för Gud. Ingen kan se Gud och leva. De var uppvuxna med att man inte ens fick nämna Guds namnet. Och de visste att Gud bor i ett ljus dit ingen kan komma. Hur skulle de då kunna tänka att Gud hade blivit människa?
att han skulle förnedra sig så och ta mänsklig gestalt, födas av en kvinna. Nej, helt otroligt. Men nog förstod de att han var något annat än andra. Nog hade de funderat. Och så hörde de människor undra, kanske Johannes döparen hade uppstått från de döda, eller var han Elia, eller Elia som blev upptagen till himlen i en eldsvagn. Men han var kanske Messias. Men att han då också var Gud själv, det kunde de inte våga tänka. Det var för oerhört. Men så en dag får Petrus visshet. Vi vet inte när. Kanske när de hissar ner den lame genom taket till Jesus och Jesus sa, dina synder är dig förlåtna. De som stod där knorrade och tänkte, vem kan förlåta synder utan Gud? Och då säger Jesus, vilket är lättast att säga, dina synder förlåtas dig eller stå upp och gå. Det är en underlig fråga. För många skulle väl säga att det är mycket lättare att säga att dina synder förlåtas dig. För det kan ju ingen kontrollera än att säga stå upp och ta din säng och gå. För det kan alla med detsamma se om det stämmer. Men så tänkte inte Jesus. Han visste vad det kostade att kunna säga dina synder förlåtas dig. Han visste att det skulle kosta hans liv. Men för att visa dem som inte fattade att han hade makt att säga dina synder förlåtas dig, sa han till den lame, stå upp och gå. Det var lagens tjänare som protesterade på Jesu fullmakt att förlåta synder. För en sån fullmakt, det har nämligen bara Gud. Och därför sa de att han måste dö. Men de tänkte på fel sätt och likväl hade de ju så rätt. Han måste dö, annars kan han inte förlåta synder. Annars kunde inte lagens krav uppfyllas. För utan blodsutgjutelse ges det ingen förlåtelse. Och så står det att efteråt att folket prisade Gud som hade gett människor så stor makt. Det står inte som gett Jesus så stor makt. De hade inte fattat vem Jesus var ännu. Att han var Gud. Att han var Herren. Det vågade ingen tänka. Men kanske Petrus ändå började förstå eller få det uppenbarat, kan vi säga. För vem mer än Gud kan förlåta synder? Vem mer än Gud kan uppväcka döda och bota lama? Ja, nu blev det i alla fall i en välsignad stund klart för Petrus. Att den Herre och Mästare han följt och som förbarmades över nödställda människor. Han som blev trött och hungrig. Det var han som var skaparen själv som gick omkring på sin jord. Så mild och ödmjuk i hjärtat, så fattig, vandrande i ringhet. Så djupt hade han förnedrat sig att fariseer och skriftlärda vågade diskutera med honom. Och Petrus själv hade försökt ge honom ett mycket gott råd som han synes var mycket bättre än det som Jesus själv tänkte. Men så såg han då ändå att du är Messias. Inte som vi tänkt, bara en människa. Du är den levande Gudens son. Du är Gud. Sånt kan ingen människa se av sig själv. Våra jordiska ögon kan inte se det. För vi ser inget annat än förnedringen. Endast Fadern i himlen kan ge en människa den rätta synen på vem sonen är. Ingen känner sonen utom Fadern. Inte heller känner någon Fadern utom sonen och den sonen vill uppenbara honom för. Så kan man ha haft mycket med Jesus att göra och ändå inte veta att han är Gud själv, högtlovad i evighet. Den som sluter sitt hjärta för Guds ande har ingen möjlighet att se mer än det som är för ögonen. Och det är bara frälsarens förnedring och ringhet. Man kan ju som så många idag se honom som en stor människa, ett föredöme och så vidare. Men att han skulle vara Gud själv, skaparen själv. När jungfrufödseln, den tror vi inte på längre. Men att nu Petrus kunde säga den här höga bekännelsen, det innebar ju inte att han fattade någonting om vad som var Jesu uppgift. För vi ser ju om vi läser texterna vidare att han på allt sätt försöker hindra Jesus i hans gärning. Men Kristi verkliga gudom är den klippa på vilken hans församling är byggd. Och det är ju Petrus bekännelse. Klippan som den kristna kyrkan är byggd på, det är Petrus bekännelse. För Petrus betyder klippa. Och så är det ett ordspel som Jesus använder här och ses i det följande. För Jesus säger, jag säger det att du är Petrus. Det betyder då klippa.
Och på denna klippa, men där använder han en annan form av ordet, nämligen Petra, ska jag bygga min församling. Genom att den grammatiska formen är en annan får vi ett klargörande av att Jesus inte syftar på personen Petrus utan på den bekännelse han uttalat. Och det är vad den kristna kyrkan och församlingen bygger på. Att du är Messias, den levande Gudens son. Vi vet ju att i romersk katolska kyrkan är det något annat. Där menar man att det är Petrus som församlingen bygger på. Och så har man ju fiffigt anordnat så att påven är Petrus efterträdare. Så det är alltså honom som församlingen och kyrkan är byggd på. Men det kan vi inte förstå av den här texten. Den församling som bygger på Petrus bekännelse, den ska dödsrikets portar inte få makt över. För den är inte uppbyggd på någon människa, påve eller någon annan. Tänk om det var stackars Petrus som skulle bära församlingen. Den bördan blev nog för tung för honom. Stackars församling som skulle vila på den vacklande Petrus. Det var församlingen dödsdömd. Men nu är den byggd på Jesus som är densamme igår och idag och i evighet. Dödsrikets portar ska inte få makt över den. Är du då en klippman eller klippkvinna eller ett klippbarn, det vill säga en som inte är stark i sig själv? Det var ju inte Simon heller, han som fick namnet Petrus av Jesus. Men det vill säga en som bygger på klippan Kristus, och det gjorde Simon. Och där stod han ändå fast trots sin vacklan. Och så vidare. Här är nycklarna till himmelriket. Vid uppståndelsen gick ju Jesus genom stängda dörrar. Han skulle ge nycklamakten tillbaka till världen. Så människor därefter kunde lösa syndare från synder som binder dem. För sån makt är det evangeliet att människor på jorden kan säga: dina synder förlåtas dig, och så är synderna förlåtna också i himmelen. Och det är inte bara att man använder just de orden. Det kan ju vara när vi citerar ordet om Guds lam som tar bort världens synd, så blir det levande för någon människa som ser att mina synder är borttagna av Jesus. Det är Gud Fadern som står bakom detta, så är synderna förlåtna också i himlen när de förlåtes av Jesu lärjungar på jorden. Det är lösenyckeln. Det finns ju de som då lär att det bara är vigda präster som får tillsäga syndernas förlåtelse. Men då kan du aldrig citera Bibeln, citera evangeliet om Jesus som försonade synden. För tänk om någon då skulle tro på sina synders förlåtelse. Det får de ju inte göra. Å andra sidan så finns ju också bindenyckeln, bindande synder på jorden. Och då är de också fasthållna, de är bundna i himmelen. Och vad är då bindenyckeln för något? Det är Jesu Kristi försvar mot det falska evangeliet. För Herren känner vårt svekfulla hjärta. Så ska syndare som är bundna till synden bli bundna. Den som vill ha förlåtelse men fortsätta leva i sin synd. Vi har ju exempel på hur Paulus använde bindenyckeln i första Korinthierbrevet. Där man använde evangeliet till frihet för synden att fortsätta att synda. Det som inte ens var känt bland hedningar på den tiden, att en man levde med sin fars hustru. Korintherna var uppblåsta, och då skrev Paulus: de skulle hellre sörja för att han som gjorde synden blev utstött från dem. Och så skriver han att jag har allaredan, som om jag var på plats, fällt domen över honom som gör detta. I vår Herre Jesu namn ska er och min ande samlas i vår Herre Jesu kraft, för att han som har syndat ska överlämnas till Satan, till köttets ödeläggelse, för att hans ande kan bli frälst på Herren Jesu dag. Det är ju ett fruktansvärt allvar över detta exempel på användandet av bindenyckeln. Men också den var ett uttryck för Guds barska kärlek. Den visar Guds omsorg om oss lika tydligt som lösenyckeln. Och därför ska det vara så idag också. Att sådana människor med tydliga ord ska överges till Satan. Vi har en ny typ av fariseism som behöver rensas ut. Som förvandlar syndernas förlåtelse till syndernas tillåtelse. Här behöver vi då be om vishet och om mod. Han gav himmelrikets nycklar inte bara till Petrus. Han säger dessa ord till alla lärjungar efter uppståndelsen. Han ger dem inte här. Han säger: jag ska ge dig himmelrikets nycklar. När lärjungarna satt bakom stängda dörrar i förskräckelse efter Jesu död, så kom han till dem. Då har han nycklarna. Då har han de nycklar som kan öppna himmelriket.
Vi läser i Uppenbarelseboken 1. Var inte rädd, jag är den första och den sista och den levande. Jag var död och ser jag lever i evighetens evighet. Och jag har nycklarna till döden och helvetet. Så kommer Jesus med nycklarna i sina händer. Sårmärken är nycklarna, de är evangeliet att han är död för oss. För så älskade Gud världen att han utgav sin enda son. För att var och en som tror på honom inte ska förgås utan ha evigt liv. Det är nycklarna som kan öppna stängda dörrar. Stängda mellan oss och vår Gud. Och som kan stänga dörrar. Han stänger och ingen kan öppna. Han öppnar och ingen kan stänga. Jesus hämtade nycklarna på korset. Och han säger liksom här i dagens text att en gång Petrus ska jag ge dig himmelrikets nycklar. De nycklar dödsrikets portar aldrig ska övervinna. Han fick dem som sagt inte då. Jesus fick först gå och hämta dem. Gå till döden och dödsriket för att vrida nycklarna ur djävulens händer. Han som hade rätt att stänga oss ute från himmelriket. Och så kommer Jesus uppstånden. Han går genom stängda dörrar. Och han har nycklarna i sina händer. Och så överlämnar han dödsrikets nycklar i våra händer. Och så säger han till sina lärjungar. Frid vare med er som fadern sänt mig. Så sänder jag er. Och för att det är samma uppdrag lägger han makt och myndighet i deras händer. Ta emot helig ande. Om ni förlåter någon hans synder är de förlåtna. Om ni binder någon i hans synder är han bunden i dem. Och det harmonerar ju med det vi läste från första Petrusbrevet i episteln. Men ni är ett utvalt släkte, ett konungsligt prästerskap, ett heligt folk, ett Guds eget folk för att förkunna hans härliga gärningar. Han som har kallat er från mörkret till sitt underbara ljus. Ni som inte förr var ett folk är nu Guds folk. Ni som inte hade fått barmhärtighet har nu fått barmhärtighet. De kristna är ett konungsligt prästerskap. Det är alla kristna. Det är församlingen och det är ingen mer präst än någon annan. Men bland prästerna finns det olika uppgifter. Vår användning av ordet präst bundet till en uppgift i kyrkan är ju mycket olycklig. Som inte har sitt upprinnelse i Nya testamentet. Det är ju en tillbakagång till det gamla förbundets offerprästerskap. Det som var en förebild till Jesu verk. Och så har man klätt på prästerna särskilda kläder, precis som i Gamla testamentet, och gjort altaren i kyrkor. Det sista altaret som alla andra syftat fram emot, det var ju det på Golgata, där Gud offrar sin egen älskade son. Vi har ju också ett bord där framme som vi lite olyckligtvis kan kalla för altarbord, för vi har inte något annat namn. Men vi använder det inte som altare, vi använder det som ett bord, ett helt vanligt bord att ställa saker på. Men vi ska inte grundliga gå in på varför det blivit som det är i många kyrkor med ämbeten och altare och kläder och alltihop. Vi lämnar det idag. Men hur är då situationen idag? Ja, det är miljoner människor som ber om förlåtelse för synder. Men de får ingen förlåtelse. För förlåtelse ges bara för Jesus skull. För hans försoningslidande och död. Och man tror inte att Jesu död var en försoningsdöd. För Jesus han dog ju bara för att visa Guds kärlek eller för att visa att livet segrar eller vad man nu hittar på. För Gud har ju nämligen aldrig varit vred på oss för syndens skull kan vi veta. Så Gud behövde aldrig försonas. Han förlåter bara för sin godhets skull för att han är kärlek. Men det är just det han inte gör. Han förlåter bara för Jesus skull. Syndernas förlåtelse ska predikas bara i Jesu namn. Och i Jesu namn i det innebär också hans försoningslidande. Idag förkunnas det ju ofta ett falskt evangelium. Om synd hör man inte så mycket. Det låter mer som att du som känner dig mindervärdig, du som bär på självförakt, du som känner dig bunden som inte tycker att du duger, hör här, du är allaredan accepterad som du är. Du är värdefull i dig själv. Du är unik. Så ljuder det ofta idag. Och det betyder ju att du kan fortsätta leva som du gör och vara som du är. Är du värdefull i dig själv? Är du unik? Ja, vad säger Gud om oss efter syndafallet? Han säger att allt ditt hjärtas uppsåt och tankar är onda.
Allt ditt hjärtas uppsåt och dina tankar är onda, säger han. Är det värdefullt, tycker du? Och nu talar vi om förhållandet till Gud. Att vi som är onda kan ge goda gåvor, det säger Jesus. Men i Guds ögon är inte de heller rena. För människor kan vi göra mycket gott och det ska vi göra. Och vi ska ha en sund självkänsla vad det gäller våra förmågor att utföra arbete till exempel. Men inför Gud, unikt då? Nej, vet du vad? Synden, den är inte särskilt unik hos dig heller. Den är så enformigt lika i allas våra hjärtan. Det är högmod, det är avund, det är själviskhet, det är otukt, det är egenrättfärdighet. Ja, vi kan fortsätta. Och de konkreta verkningarna, de är bara tråkiga, detsamma, alltihop. Tror du att det är spännande att lyssna till syndabekännelse, då tar du gruvligt fel. Det är så tråkigt, lika, alltihop det vi har. Tänker du så att du är värdefull i dig själv, du är accepterad som du är? Ja, då är du fortfarande i Satans bojo, bunden av ditt högmod, din egen feghet och girighet och lögnaktighet, din farisism. Det allra värsta som är Satan är ljusets ängels gestalt, det är att vara bunden i sin egen rättfärdighet. Och då har Jesus aldrig kommit till dig genom stängda dörrar. Då har du aldrig hört, verkligen hört, friheten i orden, dina synder förlåtas dig. Då kretsar du bara i dig själv, din egen religiositet. Då är det en annan Jesus som predikas i vår tid, som Paulus säger. Och då säger han, det är en som ni så gärna tar emot, säger han. För det är en mycket behagligare Jesus. Men det är en annan ande. Det är annorlunda med friheten som syndernas förlåtelses nycklar ger. Du kommer att falla igen. Du är inte lovad någonting annat. Du kommer att tvivla igen. Du kommer att vara svag. Gång på gång kommer du att falla. Men så igen blir rest upp genom syndernas förlåtelse. För han som sa att vi skulle förlåta 70 gånger 7 gånger. Han gör själv likadant. Han har oändligt tålamod med syndare. Vi läste också från Jeremia. Gud har planlagt länge för ditt liv. Innan jag formade dig i moderlivet utvalde jag dig. Innan du kom fram ur moderskötet helgade jag dig. Jag satte dig till en profet för folken. Tänk, Gud gjorde Jeremia till en profet innan han var född. För oss är det lite märkligt. Gud, han hade en plan med Jeremia. Och så har han en plan med att du blir till. Han vill att du ska bli frälst om du är stor eller liten. Och därför gick Jesus till Golgata och vred himmelrikets nycklar ur Satans händer. Och nu är de hans. Och nu kan han öppna för dig. Och så säger han, kom till mig, kom till det rike som dödsrikets portar aldrig ska övervinna. För en gång snart ska Jesus kasta döden och dödsriket i den brinnande sjön. Och han säger, kom nu, kom inte imorgon. Idag är frälsningens dag. Vi hörde för en vecka sedan på Forsnäs när någon berättade hur det var när Moody predikade i Chicago. Så uppmanade han människorna att gå hem och tänka över det hela, så komma tillbaka och lämna sig åt Gud imorgon. Och den natten brann Chicago. Sen sa han aldrig till någon människa att vänta till imorgon. Idag är frälsningens dag. Och morgondagen vet vi inte något. Så uppmanar Jesus att komma till honom. Och så kan vi undra, hur ska vi komma till honom? Ja, hur dana ska vi komma till Jesus? Ja, vet vi, då får vi komma som de som ingenting har och ingenting är. Vi får komma som de som har gjort en fullständig konkurs. Som det inte ens är lönt för längre att de försöker tro själva. Vi får komma som sådana som ger sig på nåd och onåd. Som inte har något. Vi får göra som lärjungarna gjorde när de följde Jesus. De lämnade allt bakom sig och så följde de bara honom. Idag är frälsningens dag. Imorgon vet vi ingenting om. Låt oss be. Ja, så tackar vi, Herre, att vi får komma till dig.
Vi får komma till dig en första gång, Herre, som förlorade och förtappade syndare. Som har försökt allt och misslyckats. Och så får vi komma. Och så får vi komma igen. Vi faller gång på gång. Och så får vi komma till dig. Du som har himmelrikets nycklar. Du som öppnar och så kan ingen stänga igen. Men du som också stänger och så kan ingen öppna. Förbarma dig du över oss alla, Herre.